Gud, vad nej. Och kör ut. Kräk. Häng med! Du, Polan, du kan väl hjälpa mig att titta lite närmare på den där C-maskinen. Hjälp mig med det, så är du hygglig. Rakt i spaken! Camilla! Patricia! Carl! Kajsa. Kurt. Karin. Cecilia. Alice. Carolina, 10 poäng. Du har nu framgångsrikt knäckt alla koder i arkivs klocka. Symbol. Cirkus. Cyklop. Cirkel. Docka. Cykel. Medicin. Citron. Clown. 10 poäng. Du har nu framgångsrikt knäckt Akikana. Curry. Curling. Cypress. Cello. Sicilian. Canada. Cicada. Colombia. Cypern. Ceylon. 10 poäng. Gratulerar. Du har nu framgångsrikt knäckt alla koder i det slutgiltiga testet för C-agenter. Du har nu obegränsad rätt att använda bokstaven C och får nu detta bevis. Jag gratulerar ännu en gång.